naturvetenskap på Rinman är väldigt seriös linje. Alltså man märker att många elever pluggar och de lyssnar på lektionerna. Självklart finns det undantag, men speciellt nu när jag går natur så märker man att det blir en annan nivå. Att fler är intresserade och lyssnar på lektionerna och vill prestera bra. Så när man läser natur är det självklart mycket matte och fysik och beräkningar, men man får även göra praktiska moment, så här, olika experiment i både kemi och fysik, och sen ofta skriva en labbrapport på det här då. Ja, efter gymnasiet så jag kan egentligen välja vad jag vill, vad jag ska arbeta med, eftersom att det är så bred linje. Jag kan bli läkare om jag vill, ingenjör, men jag kan också bli lärare, så det är väldigt brett utbud. Jag tycker att lärarna på Rinman är så bra. Man kan gå och fråga vem som helst om man behöver hjälp. Alla är alltid lika välkomnande och trevliga. Och kaliumjodid är en katalysator för den här reaktionen. Och är det så att man skulle... Jag tycker att natur är ett bra program för dig som elev som är intresserad av både teori och praktik och både läsa om saker men sen faktiskt också laborera inom de olika naturvetenskapliga ämnena. Och här på Rinman så tycker jag att vi har väldigt bra förutsättningar just för laborationer. Vi har bra med kemisalar, vi har fysiksalar, vi har biologisalar och bra med material och så. Ja, som elev, om man ska välja natur, så tycker jag att man ska vara väldigt nyfiken på sin omvärld och man ska gilla de här naturvetenskapliga ämnena, fysik, kemi, biologi, matte och så. Men man måste ju också vara lite allmänintresserad, för det här programmet innehåller ju så mycket mer. Det är både historia och svenska och engelska och modernt språk och sådär. Så att man ska nog vara allmänintresserad, men med en liten extra kärlek just för de naturvetenskapliga ämnena.